Välkomna till Folkbildningsrådets webbinarium om statsbidraget till studieförbunden. Jag heter Maria Graner, jag är generalsekreterare här på Folkbildningsrådet. Vi gör det här webbinariet för vi vill berätta om hur vi jobbar just nu med statsbidraget till studieförbunden. Vi har haft i uppdrag ända sedan 1991 att fördela statsbidrag till studieförbund och folkhögskolor. På våra medlemmars uppdrag så gör vi det som riksdag och regering kräver för att statsbidrag ska utgå. Men det här uppdraget har ju förstås förändrats över tid. En stor förändring gjorde 2013. Då valde medlemmarna att tillsätta en mer extern styrelse, en mer oberoende styrelse. Så idag har vi en styrelse som består av representanter från politiken, från myndighetssverige och från forskningen. Som inte har själva direkta kopplingar till folkbildningen. Sen 2020 ungefär så bedriver vi ett intensivt utvecklingsarbete. Vi fick då ganska kraftigt ökade resurser för att förstärka vår uppföljning och kontroll. Vi lämnade en rapport till regeringen med ett 18-punktsprogram. 18 punkter för att stärka kontrollen och säkerställa att statsbidraget till studieförbunden används korrekt. Det handlar om förebyggande åtgärder. Det handlar om väsentligt stärkt kontroll och det handlar om ett framåtsyftande reformarbete. Det här rapporterade vi om i våras till regeringen och vi gjorde också ett webbinarium. Men arbetet har fått ytterligare bränsle och ytterligare fart av Riksrevisionens granskning som kom nu i höst. Den pekar på brister i alla led i hanteringen av statsbidraget studieförbunden. Det är allvarlig kritik som gör att vi ytterligare måste öka takten egentligen i vårt utvecklingsarbete. Det pågår med full fart samtidigt som det löpande dagliga arbetet också rullar på. Och det är det vi vill berätta om här idag. En bild av nuläget. Hur ser det ut med fördelningen, med planer för ett nytt statsbidragssystem och med den löpande kontrollen och uppföljningen? Så varmt välkomna hit och med det så lämnar jag över till dig, Tor. Tack så mycket, Maria. Och hej till alla er som tittar. Mitt namn är, som ni hörde, Tor Utgårdsson och jag arbetar som presskommunikatör här på Folkbildningsrådet. Min roll den här morgonen det är att hålla i alla trådarna och guida er i de olika rubrikerna. Under vilka vi kommer att träffa ansvariga och sakkunniga som ska ge oss information och fördjupning kring statsbidraget till studieförbunden. Och ni som tittar, ni kan skicka in era frågor genom att använda Q&A-funktionen i Zoom. Vid lämpliga tillfällen under samtalen så kommer jag att plocka upp frågor därifrån. Andra frågor kanske besvaras direkt i textform av en medarbetare från Folkbildningsrådet. Jag ska också säga att det här webbinariet skrivtolkas och att den som vill kan slå på den funktionen. Om du vill göra det, då går du till ikonen som heter Captions och den kan ibland ligga under More, alltså de här tre prickarna. Och där väljer du Show Captions. Då kommer du att se texten. Om du vill ändra någonting med texten, till exempel göra den större, så går du in under någonting som heter Caption Settings för att göra dina val. I chatten så har skrivtolkarna också lagt in en länk till en webbsida där du kan läsa skrivtolkningen i löpande text och bläddra fram och tillbaka. Har du tekniska frågor om det här eller någonting annat så ställer du dem genom den här Q&A-funktionen så får du snabbt ett svar. Vi kommer inte ha möjlighet att plocka upp frågor från den vanliga Zoom-chatten eller från kommentarer på Facebook. Så vill du ställa frågor, titta direkt via Zoom och använd Q&A-funktionen. Det har som Maria var inne på varit en turbulent tid nu för folkbildningen. Ganska länge. Det händer mycket. Det handlar om Riksrevisionens granskning förstås, men också om den nya utredningen som den tidigare regeringen lanserade och som leds av Christer Nylander.
Den väntas vara klar i början av 2024. Och det är en utredning som är tänkt att ta ett helhetsgrepp om folkbildningen, inklusive själva förvaltningsmodellen. Det är många som tycker saker, både på ledarsidor och i sociala medier. Det är bra att folkbildningen engagerar. Och kanske bottnar det i att många värnar om folkbildningen, men med olika ingångar och olika tolkningar. Oavsett så är det förstås lite märkligt att verka och finnas i folkbildningen i en tid när den skildras på ett sätt som man inte alltid känner igen. Sen det uppdagades att studieförbunden i Järvaområdet hade blivit utsatta för stora bedrägerier så har det hänt mycket. Och kanske har det varit svårt att hänga med i allt det. Det handlar om, som Maria sa, Folkbildningsrådets 18-punktsprogram med åtgärder för att motverka fusk och oegentligheter. Ett program som nu är genomfört men som får full effekt när det har fått verka ett tag. Det handlar om stärkt kontroll och riskanalys som ställer nya krav på bidragsmottagarna. Och det handlar också om det stora arbetet med ett reformerat statsbidragssystem som håller på att tas fram precis just nu. Ett system som sätter större fokus på kvalitet och som börjar gälla från januari 2024. Det är ett arbete där hela folkbildningen är involverad och snart ska det ut på remiss. Folkbildningsrådet har också implementerat ett nytt visselblåsarsystem och jobbar intensivt med att utreda möjliga felaktigheter och avvikelser. Förstås med målet att våra skattepengar ska gå till folkbildning och ingenting annat. Allt det här och lite till ska vi prata om idag. Och till min hjälp så har jag som sagt ansvariga och sakkunniga som jobbar här på Folkbildningsrådet. Och först ut är Morgan Öberg som är handläggare och chef för statsbidragsfrågor till studieförbunden. Välkommen hit Morgan. Tack så mycket. Jag vet att du verkligen vill prata om det pågående arbetet med det här nya statsbidragssystemet. Men jag skulle vilja att vi börjar då i det nuvarande. Just det. Jag har jobbat med folkbildning sammanlagt mer än 10 år. Jag har funnits i folkbildningen, jag vet inte, sen jag var liksom 12-13 år. Men jag har aldrig riktigt fattat hur det här fungerar. Så att jag tänker, om vi tar det från början. Vad är det som bestämmer hur mycket statsbidrag varje studieförbund får? I dagens system så avgörs det av hur mycket verksamhet man har gjort i olika delar tidigare år. Och det är de 3 senaste åren som vi tittar på. Och då kan man säga att man får en marknadsandel, lite grovt uttryck, som är det som avgör hur mycket pengar man får för framtiden. Och det där är bland annat hur mycket studiecirklar man gör, hur mycket annan folkbildningsverksamhet man gör, hur mycket kulturprogram man gör. Men sen också hur många människor man når. Och om man når människor som har funktionsnedsättning eller inte. Så att det är många delar i det här bidragssystemet som vägs ihop och blir en slags andel. Och så får man pengar utifrån det. Så det är liksom, det är många olika parametrar och det på något sätt ska analyseras. Ja, precis. Ja. Det är ju väldigt mycket matematik i det här systemet. Och där vi räknar hur många man har nått till exempel. Och så blir det en summa och så får man ta den summan som det studieförbundet har av helheten. Men jag förstår att det blir svårt att förstå. Därför att det är så många olika delar som avgör hur mycket pengar och vilka resurser man får. Men när jag jobbar på studieförbund, då ville alla veta, inklusive vi som fanns där. Vad är en studiecirkeltimme värd? Just det. Går du att säga något om det? Men det är ju klart att man skulle kunna räkna ut det. Men det blir lite missvisande eftersom bland annat det här med unika deltagare. Hur många människor som är involverade i verksamheten också påverkar. Och det påverkar ganska mycket. Så om du räknar ut det, då kanske det gäller för det tillfället när du har räknat ut det. Men på något sätt så är väl inte det
det viktigaste, utan det viktigaste är ju att när man väl har fått pengarna, när man vet hur mycket pengar man får, så ska man fundera på vad är det vi vill göra, för vilka vill vi göra och hur vill vi göra. Och då kan det betyda att vissa behöver väldigt mycket stöd av studieförbundet, mycket personaltid eller medarbetartid som läggs ner på dem, och vissa behöver lite mindre. Så att det är ju egentligen behovet som ska styra och inte vad den där timmen har varit värd. Den timmens värde och deltagarens värde, det är ju bara något som ska ge en planeringsförutsättning egentligen. Mm. Men jag förstår att det där blir rörigt. Mm. Men studieförbundet då, de får ganska mycket pengar, medel. Ja. Vad har de för kostnader? Vad är det pengarna liksom konkret går till? Mm. Den största kostnaden är personal. Alltså det är verksamhetsutvecklare, pedagoger, administratörer. Lokaler, material, studiematerial naturligtvis. Licenser har ju blivit en sån här kostnad som allt fler behöver ha nu för att man ska kunna göra folkbildning digitalt. Inköp av teknik. Ja, det är ganska många olika kostnader som en studieverksamhet ger upphov till. Arvoden till ledare. Mm. Och det är liksom stora organisationer också. Studieförbunden är ju, om man tittar på civilsamhället, så är ju studieförbunden ofta en av de större organisationerna i ett län eller i en kommun. Absolut. Mm. Jag tänker ändå att vi ska liksom gå lite djupare in i hur det fungerar. Om vi kan få grepp om det. Och då tänker jag att du ska få berätta lite hur det går till. Och nu ska jag ställa flera frågor igen. Mm. Men när på året rapporterar studieförbunden sin verksamhet? När får de statsbidraget? Och hur hänger det ihop? Vad händer liksom däremellan? Mm. Man kan säga det att studieförbunden gör ju verksamhet året om. Och när ett år är avslutat, så i mitten på januari ungefär, så redovisar man hur mycket verksamhet man har gjort. Man har ju ett liksom system med närvaro, så man behöver inte sitta och räkna ut det själv, utan man har fört det under året. Och då skickar man in det till SCB, som är de som hanterar den här närvarorapporteringen för vår räkning. Och sen gör man också andra redovisningar i januari. Man berättar till exempel hur man har arbetat med sitt kvalitetsarbete, hur man har arbetat med sin internkontroll. Och sen följer det redovisningar också i mars och sen ända fram till juni kan man säga, då årsredovisning och en efterkontroll lämnas in. Så det är ganska mycket inlämningar även under året. Och då kan man säga det att jag sa att man får pengarna i efterhand. Först gör man verksamhet och så tittar vi på hur mycket verksamhetsvolym och den här marknadsandelen som jag pratade om. Men de utbetalningarna behöver ju komma hela tiden, och därför så gör vi så att statsbidraget är preliminärt tills året är slut. Så, för det kan finnas saker som påverkar. Till exempel om man har gjort någonting som inte var tänkt, om det har varit något fel. Och därför är statsbidraget preliminärt under året. Mm. Men sen fastställer vi i början på det nya året. Så det blir alltid en liten överlappning mellan att man har redovisat och besluten om det slutliga statsbidraget. Mm. Så det finns en period av, inte osäkerhet, men där det inte är fastslaget? Ja, precis. Man ska nog säga att det är en period då det inte är fastslaget. Men i slutändan så vet ju studieförbunden ganska väl vad de har gjort och så. Så att det är inte något stort problem i det stora hela. Och vad gör då vi? Vad gör Folkbildningsrådet med de här uppgifterna som kommer in? Vad är det som kontrolleras? Hur går det till? Ja, men vi gör ju dokumentkontroller. Vi tittar på att alla de saker som vi har bett har lämnats in. Vi tittar på om de saker som man redovisar verkar rimliga. Vi tittar på om det verkar så att man har uppfyllt våra villkor eller inte. Och ibland så har vi uppföljande kontakter, kanske mejl eller telefon. Och varje år så gör vi också ett eller flera verksamhetsbesök eller besök hos studieförbunden, så kallade uppföljningsmöten. Då vi går igenom studieförbundens utveckling under det senaste året och den här redovisningen som man har gjort. Och lite på den linjen, en annan sak som jag undrar, det är i Riksrevisionens granskning. Vi ska prata mer om den sen i sändningen, och jag kommer göra det med Linda som medverkar senare. Men jag vill hoppa in ändå nu, därför att det fanns en siffra där att mer än 40% av underlaget för kostnadsersättningar var bristfälligt i de här exemplen då som Riksrevisionen har tittat på.
Så att om vi börjar i den änden, vad är kostnadsersättning? Vad får det gå till? Mm. En kostnadsersättning är ju ett begrepp som studieförbunden använder. Och det man skulle kunna säga att det är att när man har gjort en verksamhet så kanske ledaren har gjort ett utlägg eller den man samverkar med, och en förening eller en organisation har gjort ett utlägg för den här gemensamma verksamheten. Och när de tar det underlaget eller det kvittot och lämnar det till studieförbundet, då blir det en kostnadsersättning och så betalar man ut. Och det skulle man kunna jämföra med när vi på våra vanliga arbeten kanske gör ett inköp, vi köper fikabröd eller vi behöver skydda mobiltelefonen och köper ett skal. Mm. Och så lämnar vi in kvittot för det till våran arbetsgivare och så får vi betalt för det. Det är en kostnadsersättning här, mm, ungefär det. Just det. Och då ska det finnas väldigt tydliga kopplingar så. Ja, precis. Ja. Så att de här bristerna då som Riksrevisionen hittade, vad handlar de om? Vad fanns det för gemensamma nämnare där, eller var det olika saker? Det var ju såklart olika saker, men en gemensam nämnare var ju att det brast i underlagen. Att man inte kunde se till exempel att den här kostnaden, det här kvittot avsåg den här verksamheten som personen hade varit involverad i. Det kanske var fel på perioden. Det fanns något exempel med garn till exempel som hade köpts in och så matchade inte det själva verksamhetsperioden. Så det fanns ett antal sådana exempel på brister på underlag och som behöver rättas till. Mm. Vi kommer återkomma till Riksrevisionens granskning. Jag tänker vi ska röra oss lite mot framtiden nu. Mm. Eftersom det finns något som du så gärna vill prata om. Och då tänker jag att det har funnits en kritik om att det nuvarande systemet, det finns element av timjakt i det. Och jag brukar prata om att det är som att statsbidraget är som en tårta, men tårtan växer inte, utan det är din del av tårtan som blir större eller mindre, beroende på hur mycket du gör och hur mycket andra gör, så att säga. Men i den här nya då, i det här nya statsbidragssystemet eller modellen, så har du sagt till mig att det kommer vara större fokus på kvalitet. Och då undrar jag förstås, vad innebär det? Blir det mindre fokus på kvantitet då? Mm. Och ja, men berätta. Nej, men det är väl att vi vill ha ett system som inte bygger på den här marknadslogiken, utan att den bygger på de kvaliteter eller det uppdrag som studieförbunden har tagit på sig. Mm. Och att vi ska värdera det i mycket högre utsträckning än den här exakta timvolymen eller så. Det kommer ju såklart fortfarande vara viktigt att man når många och att man når människor som har behov av folkbildningen eller som vill ha folkbildningen. Men att man skulle kunna tänka sig det att man först gör det man tycker är viktigt, man gör det man tror på, man gör på det man brinner för och det som är liksom bra för samhället, kan man väl säga. Och så litar man på, man har tillförsikt att det där med att man då når många och att det blir en bra verksamhet, det kommer att infinna sig. Alltså att man liksom jobbar med det här innehållsliga, man fokuserar på det man vill göra och så litar man på att man får deltagare tack vare att man fattar bra beslut. Och det här kan man ju kalla då för att vi fokuserar på kvalitet, alltså folkbildningens kvalitet, det som folkbildningen är tänkt att göra och åstadkomma. Och vad är vi nu? Alltså, vilket steg ligger närmast? Vad kommer hända då innan vi får det här nya systemet? Ja, alltså det som ligger närmast är ju att vi har en liten arbetsgrupp och den ska arbeta klart. Det här kommer att gå till Folkbildningsrådets styrelse som kommer att värdera, är det här tillräckligt? Det ska göras en konsekvensanalys. Och sen under våren så kommer vi ha dialog med studieförbunden och andra. Är det här genomförbart? Ser ni några problem, några hinder för det här systemet? Men studieförbunden har hittills varit väldigt positiva till det här, trots att det ju är en ganska stor förändring. Mm. Tack så jättemycket, Morgan, för att du tog dig tid, för att du var med oss här idag. Jag tänker att vi ska kolla här innan jag släpper dig, mm, om vi har fått in någon fråga från de som tittar. Då kommer jag använda mig av en så att säga digital funktion här. Ja, spännande. Och se. Ja, visst. Men nej är svaret, och det är väl så att det var väldigt tydligt. Och, ja, vi hoppas det. Folk är väldigt exalterade. Tack så mycket. Ingen orsak. Och vi ska se då om vi får in vår nästa medverkande här till studion. Det kommer att vara Annika Stigmark som är handläggare uppföljning studieförbund. Välkommen. Tack. Jag
Jag går ur bild och kommer in i bild tills du har allt du behöver. Nu är jag tillbaka. Du ska ge oss en kort dragning om alltså hur det arbetet ser ut med just uppföljning. Va? Och kraven på studieförbunden, hur de har utvecklats de senaste åren. Så att jag kliver tillbaka lite grann och så ger jag scenen till dig. Ja, men tack. Då tänkte jag att jag visar det i bilder här. Bilder med text. Jag kan berätta lite grann först om vilka roller vi har på studieförbundssidan. Vi som arbetar just med studieförbunden här på Folkbildningsrådet. Och den första rollen här, processledare, den visar mer att vi jobbar processinriktat och att vi har då processledare för att säkerställa att vi har att vårt arbetssätt är som fungerar i de här processerna. Och att vi uppdaterar hur vi arbetar beroende på saker som kommer in och förändras. Förra året till exempel så gjorde en stor förändring i vår avvikelsehantering. Och då blev det ju mycket arbete för att synka ihop det här med våra liksom befintliga kärnprocesser. Så det fungerar på ett bra sätt. Och sen som Morgan berättade här innan så jobbar vi ju väldigt mycket liksom nära studieförbunden i det som de gör och det som de återrapporterar till oss. Och för det så har vi både handläggare och utredare som jobbar både inom det stora statsbidraget, men sen har vi också en del särskilda bidrag då som har sina egna villkor och egna syften. Och de ingår också. Vår statistiker är förstås en väldigt viktig person. Det är extremt mycket verksamhetsstatistik att bearbeta på olika sätt. Och sen så jobbar vi väldigt nära både jurist, avvikelsehandläggare och andra som då finns på andra enheter, men förstås är väldigt viktiga för vårt arbete. Jag är ju då uppföljningshandläggare och jag kommer ju fokusera helt och hållet nu i den här presentationen på uppföljningsarbetet. Och här har jag listat då några huvudaktiviteter eller de huvudaktiviteter som vi har i uppföljningen. Det första vi gör är att vi lägger in instruktioner om vilken återrapportering som ska ske. Det ligger då i villkoren. De kommer ju ut redan innan verksamhetsåret börjar, så därför så kompletterar vi senare då med uppföljningsbrev och det innehåller då lite mer specificerade uppgifter om vad som ska återrapporteras. Och det kan ju komma närmare då när det är dags för återrapportering efter att verksamheten har ägt rum. Sen så inväntar vi då input från verksamheten. Vi får statistik som processas via SCB. Och sen är det en väldigt omfattande skriftlig återrapportering. Och den går direkt till oss från studieförbundens förbundsnivå. Det här ska ju förstås analyseras på alla ledder. Och när vi har gjort det så sammanfattar vi vad vi har sett och vad vi fortfarande har funderingar kring. Och så åker vi ut på uppföljningsbesök hos alla studieförbund. Och det här är hela det här bearbetande arbetet så att säga. Därefter så ska vi sammanfatta hela året i en uppföljningsrapport. Den rapporten har tidigare varit väldigt, vad ska jag säga, där har vi följt upp på varje villkor per studieförbund, men inte haft någon egentligen värdering av det vi har sett och inga jämförelser mellan studieförbunden. Men det är en del av det arbetet som vi har gjort nu, är att införa mera jämförelseelement, mer värderingselement. Vi har inte gjort avkall på den här grundläggande uppföljningen av alla villkor, men vi har adderat de bitarna. Så att årets uppföljningsrapport är betydligt mer omfattande. Vi är mer transparenta i vilket underlag vi har använt när vi har gjort våra bedömningar. Det sista som händer är att styrelsen tar beslut på den här rapporten.
om villkorsuppfyllnad, alltså det vill säga har de uppfyllt villkoren för det året vi tittar på. Ja, och sen börjar vi om från början helt enkelt. Så det är lite året. Jag har försökt med på en bild här för att illustrera det här mer som ett årshjul, det jag just berättade. Och här har det skett en stor förändring från 2021. Så nu redovisar studieförbunden sin återrapportering då i juni. Det är sista inlämningen. Och därefter så åker vi på besök i september. Så ni ser mellan juni och september, där har vi ganska mycket tid att bearbeta allting som har kommit in inför besöken. Och sen jobbar vidare med rapporten och så får vi ett beslut redan i december. Och den här lite ljusare bilden ovanför där illustrerar hur det såg ut i tidigare hantering då. Då lämnades de sista underlagen in i november, så det var ju betydligt senare. Men framförallt så blev det ju väldigt, väldigt kort tid för oss att bearbeta alla de här underlagen innan vi åkte på besök i december. Rapporten skulle vara klar i februari, sen tog vi beslut mars. Och då var vi ju, hade vi ju nästan gått 2 år bort från den verksamhet vi tittade på. Så att det här har varit en helt nödvändig förändring som har verkligen gått till det bättre. Vi jobbar ju förstås också inte bara med tidsaspekten utan också innehållet. Och där har vi fokuserat på ökad kvalitet i vårt kontrollarbete. Och det som man kanske märker av mest nu, det är att vi har för 2022 här så har vi beslutat om en mycket hårdare styrning av efterkontrollen där det både finns anvisningar ordentligt. Vi har också infört tematräffar som ska ske här under våren där vi helt enkelt följer arbetet väldigt noga medan det pågår. All återrapportering sker i särskilda e-tjänster så det blir också mer styrt. Vi styr också då urvalet för vad som ska granskas och vilka kontrollpunkter, hur det ska granskas. Och då kan det vara sånt som man tittar på samverkansparter som har fått höga ersättningsnivåer eller det som Morgan och Thor pratade om tidigare här med utbetalningsunderlag. Det är ju förstås också en viktig del. För första gången så kommer de studieförbunden nu också att redovisa sin internkontroll. Den har gjorts och genomförts under lång tid, men det har inte varit någon återrapportering till Folkbildningsrådet. Och här kommer också ingå ett särskilt revisionsintyg som revisorer, då externa revisorer, gör. Så att vi får ytterligare ögon på det som har genomförts. Man kommer också att redovisa sitt systematiska kvalitetsarbete till oss. Där har vi haft lite olika typer av redovisningar tidigare. Så det är inte någon egentlig, det är inte en helt ny insats. Vi har ju också gjort vissa förflyttningar. Verksamhetsutfallet har man tidigare beskrivit lite grann. Och då pratar vi särskilt om verksamhetens inriktning. Och med det så har det en särskild betydelse hos oss. Det handlar om särskilda målgrupper och hur man arbetar med dem. Det som är ursäkta. Det som är nytt nu för 2022, det är att man också ska värdera sin egen insats. Så att studieförbunden själva ska mot sina egna mål och mot vad villkoren säger värdera hur man har lyckats att nå olika målgrupper. Det ska bli väldigt spännande. Det här är också en anpassning mot det nya bidragssystemet som ska börja gälla 2024. Vi börjar känna på hur det är att jobba mer utifrån kvalitetsbedömning och liknande. Jag har ett par slides här som egentligen bara är citat.
Och det handlar just om de här kostnadsersättningarna som Morgan och Tor pratade om tidigare. För det har ju varit väldigt högt upp på agendan att komma till rätta med det. Och då vill jag ändå illustrera här att när det kommer till själva styrningen så har man gjort ett stort arbete inom studieförbunden. Och studieförbunden har då en gemensam överenskommelse och här har jag några utdrag ur den som visar att man tydligt har beskrivit vilka kostnader kan accepteras och hur ska underlag se ut. Och det, så den styrningen är på plats. Och när man tittar på utdrag och riktlinjer för enskilda studieförbund, alla studieförbund ska ha egna riktlinjer, då finns det en väldigt utförlig styrning där också. Här har man uppdaterat väldigt mycket under de sista åren. Och det är många som också har ytterligare styrning utöver sina riktlinjer. Man kan ha särskilda ekonomiska riktlinjer. Det kan vara lathundar, det kan vara utbetalningspolicy och annat. Så mycket av det är på plats idag. Och nu är ju liksom nästa del är ju att fortsätta jobba med implementeringen av det här. Vi ser att det är ju framförallt det här att jobba med själva underlagen så att de blir tydliga. Och några aktuella frågor för oss nu i uppföljningen och stort på studieförbundssidan. Det är ju just det här säkerställandet då av underlagen för utbetalningar och rapportering av verksamhet. Och det kommer vi jobba mycket tillsammans med studieförbunden i efterkontrollen nu under våren. Vi har redan påbörjat det arbetet och jag tänker att det kan ändå vara viktigt att säga att man har också minskat på de här utbetalningarna så att kostnadsersättningarna är nere på väldigt låga nivåer idag redan. Många har gått över till att mera stötta med hyresersättning eller någonting mer som är lättare att koppla till den gemensamma verksamheten som man har med sina samverkansparter. Så att det finns ett väldigt ambitiöst arbete med att komma till rätta med de här problemen som har varit i just redovisningen. Och med det här, till det här hör ju också det här arbetet med riskhantering. Och där har vi också sett att man jobbar väldigt hårt för att komma till en annan nivå i det här arbetssättet för riskhantering. Sen måste ju vi vara ödmjuka och säga att det är ju också vårt eget arbete med risk- och väsentlighetsanalys på Folkbildningsrådet som måste liksom synka då med studieförbundens arbete. Så där har vi också startat upp ett stort arbete med det. Och allt det här skulle jag säga hela tiden drar åt att vi vill göra anpassningar till det nya bidragssystemet 2024. Så att våra prioriteringar går till att försöka hela tiden jobba upp en bättre kvalitet som vi också har nytta av i det nya systemet som kommer. Så att vi jobbar framåt. Och det var vad jag hade att säga utifrån det. Tor? Jag tänker så här. Vi fick in några frågor under den här mycket imponerande och informativa dragningen. Men vi behöver också komma vidare i sändningen, för vi har ju flera punkter kvar. Så kanske kan du gå ut och assistera Rebecca att skriva skriftliga svar på de frågorna som har kommit in. Så ja, kommer de upp till chatten. Mm. Absolut. Jättebra. Mm. För att nu har det blivit dags för nästa medverkande som är Linda Rosén och som är chef för enheten för verksamhetsstöd. Välkommen. Tack. Jag tänkte att vi skulle börja då i det här med Riksrevisionens granskning. Det blev ju ganska mycket om det här i media för någon månad sedan nu kanske, eller vad det var, tiden går så fort. Men de flesta har kanske inte läst själva granskningen från perm till perm. Så att jag frågar dig, vad kom Riksrevisionen fram till
egentligen? Ja, Riksrevisionen granskade ju kontrollen av statsbidraget till studieförbunden. De tittade på oss, på regeringens styrning och på studieförbundens hantering och kontroll. Och de hittade brister i alla led, alltså alla de här tre leden då. Och hade en ganska lång rad med rekommendationer till oss som handlar om förtydligande av vissa villkor. Annika och Morgan har pratat om kostnadsersättningar till exempel. Det är ett sådant område där vi redan har infört förtydliganden som gäller redan nu inför 2023. De rekommenderar också oss att jobba på ett bättre sätt med riskanalyser. Och att effektivisera vår kontroll, göra den mer förebyggande. Och se till att kontrollen utav studieförbunden blir mer likvärdig. Att styra kontrollen på olika sätt mer än vad vi gör idag. De här rekommendationerna ligger liksom i linje med det utvecklingsarbete som vi redan hade slagit in på sedan tidigare. Så att vi tycker att det är bra rekommendationer. Vi tar till oss dem och de är... Det är inte enkelt att genomföra allting, men det är enkelt så tillvida att vi känner igen oss och att det går lätt att foga de här arbetet med att ta till oss rekommendationerna till ett pågående utvecklingsarbete. Och precis, jag läste ju och vi sa ju när det här kom att vi tar till oss av rekommendationerna. Vi ämnar genomföra rekommendationerna till stor del eller kanske allt. Men nu har Folkbildningsrådet haft vad som kallas för ett repskap. Vi skulle kunna kalla det för årsmöte istället. Men där har Folkbildningsrådets medlemmar bestämt att förstärka med mer resurser just för kontroll och riskanalys och uppföljning. Och då undrar jag förstås, vad innebär det här rent konkret? Alltså, vad är det som kommer hända nu? Men det som vi jobbar mycket med just nu och kommer jobba väldigt mycket med under nästa år, det är det nya statsbidragssystemet för studieförbunden, ett reformerat system för studieförbunden som Morgan pratade om innan. Vi sätter ramarna för det nu. Vi har kommit liksom till ett slutskede i det arbetet och det är väldigt resurskrävande. Vi liksom måste titta både på den övergripande nivån och sen ner på detalj. Hur följer vi upp och hur genomför vi detta? Där kommer det krävas mycket resurser som vi, och vi har fått stöd, precis som du säger, från vårt årsmöte för att genomföra det då. Vi, som Annika också pratade om, så har vi redan gjort ganska stora förändringar i hur vi följer upp och kontrollerar verksamheten, och med de rekommendationer som har kommit från Riksrevisionen så sätter vi ytterligare fart på det utvecklingsarbetet, vilket också kräver mycket resurser. Vi kommer att utveckla vårt arbete med riskanalyser. Vi knyter till oss expertis på vissa områden för att få liksom en snabb utveckling. Och riskanalysarbetet är ett sådant område. Kontrollarbetet, hur det ska riggas på ett effektivt och bra sätt. Det är också ett sådant område där vi kommer lägga mycket resurser under kommande år. Så det händer mycket? Det händer mycket. Vi rekryterar ny personal. Vi kommer bli fler här. Vi har vuxit en del de senaste åren. Nu växer vi ännu mer för att kunna möta de krav som ställs på oss. Mm. Men en full fråga blir ju ändå att är det så, det som har stått då i vissa tidningar, att vi inte har koll på vad som händer där ute i verksamheten, insynen, alltså att pengarna kanske ibland faktiskt inte går till utbildning utan till något helt annat som vissa hävdar? Alltså, det som är viktigt att säga tycker jag är att våra villkor är tydliga. Statsbidraget ska gå till folkbildning och inget annat. Vi pratade innan om att det finns otydligheter i våra villkor. Men just den liksom, huvudrubriken, den är tydlig. Statsbidraget ska gå till folkbildning. Sen studieförbundens och folkhögskolornas verksamhet är väldigt omfattande. Så det ligger ett stort ansvar på varje studieförbund och varje folkhögskola att ha kontroll på sin verksamhet och säkerställa att det är god kvalitet och att pengarna går till rätt saker. Men vi har ju såklart också ett stort ansvar, och det arbete som vi gör nu med förbättrad, mer effektiv kontroll, en bättre uppföljning, mer förebyggande arbete för att säkerställa att fel inte sker. Det är ju ett resultat av de fel som vi har sett. Det är svårt att lova att det aldrig kommer uppkomma fel i verksamheten. Men både vi och studieförbunden jobbar hårt för att förebygga och rätta till när det väl blir fel. Mm.
Okej, vi byter spår lite grann. För att Folkbildningsrådet jobbar nu också med, eller på ett nytt sätt kan vi säga, med visselblåsningar och avvikelsehantering. Mm. Kan du berätta lite hur det arbetet går till? Ja, alltså vi har alltid tagit emot visselblåsningar på olika sätt, så det är i sig inte nytt. Det som är nytt sedan ett drygt år tillbaka är att vi har en särskild kanal på vår hemsida där man kan anmäla. Sen har vi också utökat vårt arbete med att hantera det som kommer in, att genomföra granskningar av misstänkta avvikelser från våra villkor. Och det arbetet har pågått på ett strukturerat sätt då sedan början av 2021, där vi har särskilda utredare som genomför granskningar och tar om hand det som kommer in till oss. Och det som kommer in till oss kan komma via visselblåsningar eller andra uppgifter som lämnas till oss utifrån från kommuner eller samverkanspartners eller människor i verksamheten. Men det kan också vara saker som vi får syn på i vår uppföljning. Mm. Mm. Och du undrar hur en granskning ser ut, eller? Ja, nej, men jag tänker att en viktig fråga liksom så här direkt är ju bara hur en ska göra, hur människor ska göra om man misstänker att inte något står rätt till. Vilka steg ska tas då? Ja, men man kan vända sig till det berörda studieförbundet. Studieförbunden, de flesta av dem har själva visselblåsarkanaler som man kan anmäla i. Man kan höra av sig till oss och då kan man ringa eller mejla eller gå in på vår hemsida och anmäla om man vill vara anonym och göra det på ett enkelt sätt via vår visselblåsarkanal. Just det. Mm. Och det går om man hör av sig hit, som sagt, att vara anonym? Det går bra, och det har gått bra tidigare också. Man kan mejla från en anonym adress eller skicka in brev, pappersbrev har vi fått in tidigare också. Mm. Som en fördel med vår kanal är att vi enkelt kommunicera även om den som anmäler till oss är anonym. Mm. Om vi behöver ställa följdfrågor till exempel. Och det är klart att kontaktvägar, information ytterligare finns på hemsidan. Där finns kontaktuppgifter till alla medarbetare hos oss och vår visselblåsarkanal, och vi har även länkar till studieförbundens. Mm. Vad bra. Var det något du ville berätta om hur det går till? Nej, det var inte om inte du hade någon fråga. Jag tänker att nu vet jag att vi har ett team, och det är jurister och det är utredare som tittar och följer upp och ställer frågor och på olika sätt. Mm. Men det är klart att finns det frågor om det så. Det som kan vara bra att betona, för det har ju uppkommit frågor om hur självständiga vi är i våra granskningar och hur mycket det är att vi studieförbunden utreder sig själva. Och vi ställer såklart frågor till studieförbunden, men vi tittar ju också självständigt på statistik och de uppgifter som kommer in till oss. Och vi kan göra verksamhetsbesök, kontakta deltagare och medarbetare i studieförbunden och ställa frågor direkt. Så att vi gör en bedömning i varje fall hur tillförlitliga uppgifter vi har, och behöver vi mer så skaffar vi oss de uppgifterna. Mm. Och både från då studieförbundet, men också från andra om det behövs. Absolut. Ja, vi vänder oss till dem vi behöver för uppgifter för att få det underlag vi behöver för att göra en bra bedömning. Så Folkbildningsrådet gör egna och oberoende utredningar. Absolut. Mm. Vi ska se om vi har fått in någon fråga här. Det verkar inte så. Och då tackar jag helt enkelt. Jaha, vi fick ett audiomeddelande här faktiskt. Det går ju också att göra på det sättet fortfarande i världen. Mm. Att vi kommer få in en liten fråga. Här kommer den. Många av era anställda kommer själva från studieförbund. Hur jobbar ni kring den potentiella intressekonflikten? Men vi anmäler ju jäv om man befinner sig i en jävsituation. Vi är ju många här som kan dela arbetsuppgifter och se till att det finns insyn. Vi har, som Annika nämnde innan, vi jobbar processinriktat. Så vi har rutinbeskrivningar och mallar för hur vi arbetar. Så på det sättet säkerställer vi en rättssäker och likvärdig hantering. Och sen är det just i avvikelseärendena, så de som är anställda där för tillfället i varje fall kommer inte från studieförbund eller folkhögskolor, utan de kommer från myndighetshåll eller andra verksamheter. Just det. En viktig distinktion. Mm. Jättebra. Tack så hemskt mycket för att vi fick ställa frågor och du berättade för oss. Tack. Och nu då så ska vi säga hej igen till Folkbildningsrådets generalsekreterare Maria Graner.
Hej Maria. Hej. Nu har du lyssnat där ute och när du hör allt det här, hur skulle du vilja sammanfatta liksom nuläget för folkbildningen? För folkbildningen? Hela folkbildningen. En stor fråga vad nuläget är. Det är ju ett intressant läge om man tänker kanske inte så mycket relaterat till det vi har hört nu utan mer i relation till det läget i samhället och så just nu. Så har vi en ny regering som inte riktigt vet vad de vill och tänker kring folkbildningen. Vi har fått en budgetproposition men vi liksom räknar med att det kommer komma mer styrsignaler på olika sätt kring vad man vill. Så att på så vis så är ju läget lite osäkert och lite, man vet inte riktigt vad som kommer komma. Du nämnde ju tidigare Christer Nylanders utredning. Han ska rapportera i februari 2024. Mm. Det är ju någonting som vi har välkomnat den utredningen. Vi tycker att det är bra att man från statens sida vill ta ett helhetsgrepp på frågan, att man vill titta på syftena, folkbildningspolitiska målet, indikatorer och hela systemet för fördelning av statsbidrag, alltså hur den här självförvaltningsmodellen. Så det är ju otroligt spännande och lite osäkert. Så. Mm. Mm. Sen om man tittar liksom behoven i samhället av folkbildning så är ju de enorma. Det finns massor att göra för folkbildningen och folkbildningen gör massor också. Man är ju liksom på banan igen efter pandemin på ett sätt som är väldigt skönt att se och ta initiativ till ny verksamhet, jobba på. Så. Här på Folkbildningsrådet så det vi vill också kommunicera idag, det vi vill visa är att arbetet pågår med full kraft. Vi står inte still och väntar. Vi ser inte att det finns utrymme för det, utan vi behöver fortsätta utveckla, bli bättre på komma till rätta med de svagheter som Riksrevisionen pekar på till exempel och verkligen vara den här riktigt vassa aktören som folkbildningen vill ha och som staten vill ha. Men du nämnde lite här nu i allt det här kring alltså hela systemet, hela modellen och då måste jag ändå fråga, är självförvaltningsmodellen hotad nu? Ja, men den är under utredning får man ju säga. Att den Christer Nylander ska ju titta på den här modellen och skulle med de direktiv som ligger kunna föreslå en annan lösning. Sen om det är ett hot eller vad det är, men det kan ju komma en annan lösning. Mm. Och sen så har vi skrivningen i budgetpropositionen om att en myndighet ska övervägas. Det kommer ju ske inom ramen för den pågående utredningen, men det kan ju också komma något form av tilläggsdirektiv eller så. Mm. Vi håller här då på och vi ska liksom skriva på remiss. Vi pratade om det här tidigare med liksom, ett nytt statsbidragssystem. Vad tänker du att det primärt behöver liksom uppnå för att spela en viktig roll i hela den här diskursen idag? Mm. Ja, men det som är spännande och roligt med den processen, det reformarbetet som pågår. Det börjar som en översyn, men nu är vi inne på att det är faktiskt en reform av systemet. Det är ju att vi fångar upp väldigt mycket av de ambitioner som har funnits under hela Folkbildningsrådets tid och som har kommit utifrån från externa utvärderare. Riksrevisionen skrev en rapport 99 att vi behöver inkludera mer kvalitativ bedömning så att som folkbildning på något sätt värderas. Att gå över från myndighet 91 till nuvarande modell, det handlar om att gå över till en målstyrning. Och där har ju flera aktörer konstaterat att den där målstyrningen, man når inte riktigt det med de modeller som vi har haft hittills. Nu har vi ett förslag som faktiskt handlar om bedömning av kvaliteter där studieförbunden förväntas sätta egna mål, det gör de idag. Men det är det som blir underlaget för vår bedömning. Så att det är ett väldigt stort steg och jag tror ett väldigt bra steg. Det är väldigt, det är läge för det nu. Mm. Och där försöker vi ha en nära dialog med Christer Nylanders utredning också så att utredningen får ta del av det vi gör och förhoppningsvis kan bejaka det och se fördelarna med det här systemet. Mm. Jag ska säga till er som tittar att skicka in era frågor nu när tankarna kommer under tiden vi pratar så försöker vi
ta några av dem på slutet och andra kan ni få ett svar på skriftligt i Q&A-funktionen. Vi har pratat om det tidigare idag. Vi måste prata om det igen. Det handlar om de här riskerna med att pengar försvinner från folkbildningen, går till helt andra ändamål. Vissa kanske potentiellt farliga, hävdar en del. Har Folkbildningsrådet tillräckligt bra kontroll? Eller är det studieförbunden som ska ha det? Alltså, var ligger det här ansvaret? Men studieförbunden ska ju ha ju det primära ansvaret naturligtvis för sin verksamhet. Det är de som gör verksamheten som väljer att göra den. Så att det huvudansvariga ansvaret måste alltid ligga där. Men vi behöver ha kontroller så att vi fångar upp felaktigheter och kan åtgärda dem, att vi kan komma till rätta med dem. Det är ju som, precis som Linda sa tidigare i sändningen, att det är en väldigt omfattande verksamhet i studieförbund och folkhögskolor. Det är omöjligt för oss. Jag kan inte säga att jag går i god för varje studiecirkel eller varje folkhögskolekurs i hela landet, utan det handlar om att vi behöver ha system för att på så effektivt sätt som möjligt fånga upp felaktigheter och åtgärda dem. Och där är vi på god väg. Vi är väldigt mycket vassare idag än vad vi var för ett antal år sedan i de frågorna. Mm. Jag har fått in några frågor här som vi kan, liksom, tycker jag, hoppa in med här. Så att det inte är bara jag som står och håller på. Och då är det någon som undrar, kan Riksrevisionens granskning leda till att vissa studieförbund inte kommer att finnas kvar? Men jag tror inte att granskningen i sig kommer leda till det. Vi har ju begärt att få ut det här materialet med felaktigheter som Riksrevisionen har i sitt underlag. Men de lämnar inte ut det, utan det får inte vi ta del av. Så vi undersöker på andra sätt. Den bild de ger oss är ju att de felaktigheter som de har hittat har de hittat i en bredd av studieförbund. Det är inte ett studieförbund som sticker ut eller så. Så på så vis så tänker jag att det inte kommer leda till något, att något studieförbund inte finns kvar. Men hela den här processen som vi går igenom nu, när flera studieförbund har gjort stora egna granskningar, lämnat tillbaka mycket verksamhet. Vi har haft en pandemi som har gjort att man har tappat verksamhet lite olika mycket i olika studieförbund. Man har haft olika lätt beroende på verksamhetens profil att ställa om till digitalt och så där. Det där får ju effekter naturligtvis. Så att vad som händer framgent, det kan ju inte jag svara på om alla studieförbund som klarar sig eller inte. Men det är en känslig tid, kan man väl säga, med alla de saker som händer. Just det. Mm. Men det är inget specifikt studieförbund, nej, återigen, som liksom pekas ut i den. Nej, nej, nej. Men diskussionen har ju blivit intensiv kring vad som ska ske. Och vissa menar ju då att folkbildningen borde styras mer, kanske på ett annat sätt, men liksom strängare, om vi ska säga. Hur ser du på det? För att i folkbildningen så pratas det ofta om vikten av både fritt och frivilligt och kanske också armlängds avstånd. Varför är det viktigt, eller är det viktigt? Ja, men det är klart att det är jätteviktigt, och jag återkommer till att jag är väldigt positiv till att regeringen tar det här greppet med en folkbildningsutredning. Det behöver man göra med jämna mellanrum för att liksom säkerställa att regeringen har den styrning på plats som man vill ha. Så. Sen är ju folkbildningens särart ligger ju väldigt mycket i frivilligheten. Deltagaren deltar frivilligt i den här verksamheten till skillnad från i andra delar av utbildningsväsendet till exempel. Och studieförbunden och folkhögskolorna är självständiga aktörer som själva beslutar om vilken verksamhet de vill anordna. Så det är ju bärande principer, de får man inte kompromissa med. Men de har kunnat fungera med en myndighetslösning, med Skolöverstyrelsen för oss och med oss. Så att det finns för- och nackdelar med olika system, och jag kan rada upp en lång rad fördelar med nuvarande system förstås. Men det är ju det som vi vill fånga i statsbidragsöversynen eller i reformen av statsbidragssystemet är att stärka studieförbundens egen styrning av verksamheten. Mm. För det finns också någonting. Det finns en idé att studieförbunden som nationella aktörer ska ta ett ansvar, ska arbeta med sin profil och vilja något med verksamheten. Och så ska det ske ett möte med en lokal verklighet, lokala behov, lokala vilja hos deltagare. Och det där är ju en intrikat
mekanism där det inte handlar om, men vi gör den verksamhet som deltagarna vill ha, bara rakt upp och ner. Men inte heller handlar om att man liksom trycker ut nationellt utformad verksamhet, utan det där mötet är det liksom som vi vill på något sätt främja i ett nytt system och hitta en styrmodell som på något sätt belönar de som är duktiga på det. Mm. Och att studieförbunden därmed också kan odla sina olika profiler. Mm. Ja, du skriver det bra, och det är lite komplext. Det är jättekomplext, det är verkligen inte enkelt. Mm. Finns det en rapport från, nu har vi ju läst mycket gamla rapporter här för att vi håller på med den här översynen. Det finns en rapport från mitten av 90-talet som pratar just om studieförbundens förmåga att sätta mål. Att man konstaterar att många studieförbund har många mål. Mm. Man kanske lite för avancerade mål. Att man liksom sätter väldigt visionära mål. Men också att man i viss del har förenkla mål. Att vi ska erbjuda verksamhet som människor vill ha, var det någon som hade då för länge sedan. Och jag ska inte säga att det där ser likadant ut idag. Men det finns de utmaningarna. Och där tror jag att ett nytt system kan bidra. Och jag tror att studieförbunden vill det också. Inte så dumt. Verksamhet som människor vill ha. Kanske också en verksamhet som människor behöver. Ja. Som samhället absolut behöver. Ja. Du kommer aldrig få med folk i folkbildning om de inte vill ha det. Så att det är ju det som är. Men just det där. Hur sker det där mötet då? Mm. Ja, medan vi funderar på det så tar vi en fråga som har kommit in här. Kommer det nya statsbidragssystemet utifrån där vi är nu då i arbetet innebära mer eller mindre administration för studieförbunden? Det är svårt att sammanfatta det. Det är klart att det blir liksom för 3 år i taget så kommer vi kräva in måldokument och liksom det här bedömningsunderlaget som vi behöver för att fatta beslutet framåt om tilldelning av statsbidrag. Och det är ju i sig en apparat som ska länka nära samman med det egna styrsystemet och den egna processen. Men svårt att säga om det blir mer eller mindre administration. Vi har ju ingen vi är ju angelägna förstås om att onödig administration inte ska, alltså att vi har som ambition att i vårt arbete rensa från sånt som inte verkligen gagnar verksamheten på något sätt. Men det är inte alldeles enkelt i alla lägen. Mm. Och inslag av administration kommer alltid finnas. Helt det säkert. Kan vi säga helt definitivt. Säkert. Ja. Ja, men jag ser inte inom en nära framtid att vi till exempel inte skulle ha listor. Digitala listor. För där vi rapporterar vilka som deltar. Jag menar, det handlar ju både om kontroll men väldigt mycket också om uppföljning. Vi behöver ju berätta för regeringen. Regeringen vill veta, riksdagen vill veta. Mm. Men vad blev det av de här pengarna då? Mm. 1,9 miljarder är det väl ungefär till slut, 1,8 kanske. Vad hände? Hur många var med? Så att sån administration som ger det underlaget kommer alltid behöva finnas. Och en administration som gör att vi kan kontrollera att statsbidraget används rätt. Mm. Jag tänkte att vi ska hinna med en sista fråga. Mm. Vi har ju nu fått en ny regering och kontakt och utbyte har inletts med dem. Vad är Folkbildningsrådets mål nu framgent i dialogen då med regering och olika departement? Ja, men med departementet har vi ju en nära dialog. Det är ju tjänstemän som finns kvar. Och som vi har jobbat med under en längre tid där vi lämnar underlag. Vårt mål är ju att säkerställa att regeringen har tillräckligt med underlag för att fatta kloka beslut. Det är ju liksom det grundläggande målet. Vi ska se folkbildningens värde, förstå vad olika beslut kan få för konsekvenser och så vidare. Så att det är ju ett mål. Sen kommer vi lämna in ett budgetunderlag i februari som vi gör varje år. Ett återrapporteringskrav så att säga, där vi beskriver de behov som finns i folkbildningen och de möjligheter som finns. Och där kommer vi lyfta ersättningen på folkhögskola bland annat, men också en rad andra saker. Mm. Så samtalet fortsätter på olika sätt. Absolut. Jag vill tacka dig igen för att du har medverkat och gett oss en bild av vad som komma skall. Jag vill också tacka er som har tittat, bidragit med frågor. Och den här sändningen den kommer ju nu att ligga kvar på Facebook så att det går att se efter. Vi kommer också att lägga den så småningom
på vår YouTube-kanal med textning och så vidare. Men vi säger nu när klockan är 09:30, tack för den här morgonen.